about? This. Del två. Så race här med Wilma. Long pipe race. It's long. Så jag ska tillbaka för att möta upp Wilma. Kommer hon? Full speed. Vänta på mig. Vänta på mig. Vänta på mig. Kör tillbaka och möta älsklingen. Någon kommer in här. Spektrika. Runt. Busigt i slutet. Vänta. Det är fel så. Det är bra tidsfördriv här. Nu ska man tillbaka igen. Missar checkpointen. Missar checkpointen också. Fort då! Missar checkpointen också. Hoppas då. Nu ska man tillbaka igen. Hela långa vägen. Det är långa vägen. Tidigbaks. Tänk vad här vi byggt här som race. Och sen haft lite nio varv. Så det är flera timmar kört. Ja, del 50. Lång race, del 50. Och tejpbit på kontrollmarschen. Jag gasar bara, styr inte. Vilken kärleksknuff här då. Nu börjar det fortare. Gasa! Wow, gasa! Oj, hur det går. Oj, hur det går. Oj, förlåt. Sorry. Det är en kärleksknuff.
knuffar dig i baken lite. Jag får knuffa dig i baken. Då går du tillbaka igen. Tillbaka igen, ja just det. Då svider du. Näsan kliar. Kliar. Kissa upp här. Ta sådana här RC-race här. Här kommer jag! Bis! Rubba på. Kör ni baken på dig igen. Wee! Nej, hon bromsar. Busy tjej! Busy tjej! Här kommer han! Oj! Hon bromsar framför mig. Upsi! Där är vi hemma! Missar checkpointen bara för det. Nej, det var inget. Jag missade inte. Vad fan, tillbaka. Jag tror jag missade checkpointen, men jag gjorde det. Nu går det neråt. Oj. Jag har aldrig köpt den här bilen. Alltså. Slir i åt mig. Eventuellt köpa den då. Collection. Vad är min collection? Samling av bilar. Proto. Aje! Jag går ut. Elbe. Vad är det som sagt? Vad spånar in här för? Spånar in här för? Dålig inspåning. Spånar in på den här. På kanten på den här. Där ser vi startlinjen där borta. Där uppe vi startade. Wilma. Där uppe vi startade. Det blocket där uppe. Målet är den nära. Där går Wilma i mål. Tror jag. Sen är Wilma i mål här. Jag fastnar i höga grejerna. Åka på taket är roligt. Jag åker på taket istället. Det går väl lika bra att åka på taket. Så jag vill med hans. Här behöver man inte gasa, man bara åker ner. Där gick Wilma i mål. Sen har jag också kunnat på. Gasa fort som attan. Gasa ner då! Här är målet. Klask i vattnet! Rumpmål. Var det kul race? Vad det svider till det! Jag kommer till det. Kommer upp level här. För mycket RP. Jag ser det. Vi kör här. Vill du testa den här? Thruster. Det kan du få testa. Här är kul race. Det kan du få testa. Då får du testa köra den här. Jetpack. Måste snäppa dagar fast. Victoria skötte den förstås bara hela. Konstigt. Jag ser vad jag gick in.
Se i din. Får se ut på den här ögonen. Se. Upp då. Så jag mobilen på flight mode här nu. Flight mode med jag ska släppa den här. Jag har dagar med så många som måste... Mobilen på flight mode. När jag snappar dagar. Så att det inte är kaos. Det är kaos. Vet man inte. För man brukar snappa i två omgångar annars. Snappa i två omgångar för annars. För det går inte att fylla, brukar inte gå att fylla i alla på gången. Alla på gången. Men nu då? Åkte du till frimål? Åkte du också ut? Jag åkte ut till frimål, vad hände? Skulle ni race där och försvann det? Vad händer då? Då startar jag upp ett annat race. Nu kanske vi kör där så länge. Ja. Efter partiet. Pink pepper. Och så var det rosépeppar. Utkastade i frimål. Timglas. Satans fasens timglas. Vittiga. Fan timglas. Ja. Timglas jävlar. Timglas. Inte ta med det här. Jag kliar ansiktet idag. Så vad Wilma skrev. Vad har huvudets internet som försvann? Rikka. Pala på mig. Rumpa. Vad säger du?
Wilma försöker inte på det. Wilmas internet la av. Ja. Rumpfel. Lunkar upp. Förra bilen fick bara, det var en ruta från bilen. Från bilen. Vill du ha den bilen? Svensk. Svensk. Swedish mössa. Vad är de här till för? De här väskorna här, va? Väskorna här, vad är de till för? De behöver ställas lite, va? Rumpställning. Tom Connors here. How can I help you, sir? Of course. Housekeeping will be with you shortly. Stuck it. No, I'm a bit squirmed. Jag ser inte henne ställa. Försvinner. Lunka. Jag hör! Här står den! Städvagnen. Fan vad det är. Här står städvagnen. Här står städvagnen. Kan vi hitta den här inne? Vad har väskorna till för något? Väskorna. Gå kort. Här nu. Kolla här nu. Här står hon ju. Nej, men kolla vad roligt. Här står hon ju. Åh. Fan. Pumps. Fint. Kom här. Ja, förstår jag. Står det. Man står här och ställer det.
stå och torka på väggen. Laddningssladd. Alva! Alva, Alva, bästa Alva. Tycker jag fel också. Och så jag stannar. Så. Gå upp här och sen gå in.
Kolla, hon är kvar. Hon är kvar. Det kan man bara torka på vägg, det gör jag. PS4-kontroll. Vad fan? Kan jag göra PS4-kontroll? Det är ingen kontroll här. Nej. Vad är det här kontroll? Sega. Dreamcast. Skönast är det att busa. Rumpet. Reklamen! Ta bort reklamen, vad fan! Det bara är reklam, spara! Ta bort reklamen! Reklamen, reklamen, de ska störa med det. So for your purchase, you will acquire a sports car that is extremely reminiscent of the old-style Subaru Impreza, which is actually a car that my father once had, until he sold it to some guy who proceeded to wrap it around a tree. So, yeah, for those into the Subaru Impreza, like the car to behold. Customization-wise, the car has plenty to choose from on all ends. Get the van, I don't know. The body kits, the grills, everything's here. One interesting thing to note is that, like some other cars introduced as part of this DLC, when you apply the lower suspension setting, the wheels will camber outside. This will improve the road holding by quite the margin, according to Bruffy, although I do find it to be a bit of a dose against the mighty Corian drag race. Så funkar det också. Så funkar det när man trycker upp fan. Visar sig. Rump sig sig. Spring. Lugorna. Yeah.
Ja. Även du! Ögonen svider en bara. Han av. Vilken fel. Yes. Okay. I think the only reason it's able to perform with the best of them is because of its drivetrain. From a standstill, this is an extremely fast car off the line. It doesn't waste any time or tires by spinning its wheels at the start of a race without a boost start. Its cornering is also much easier than a lot of other sports cars I've tested out. It doesn't go for steering you don't want it to. It also doesn't understeer, like you don't just launch yourself into any corners. And its acceleration more than makes up for any mistakes the driver might make while racing. Overall, I'd say that the Sultan Classic is a very good beginner car, which also performs quite well competitively. Let me know what you guys think about this car in the comments, and if you enjoyed the video, make sure to like and subscribe to the channel for lots more videos coming to you very soon. See you around, folks. Oh yes! Gambling! Gambler! På som det står! Lumpa! Den står. Åh, den står. Pitten så att säga. Vad svarar du? Då tar jag det här. Det var ingen bra kort här. Vi testar. Oh, no, it's really stress. Dealer wins. So, yeah. You want to go again? Fine. Look. Sorry. Put up your bets. Bets are done. Let us begin. Bets, please. Oh, what that? We have rump coat. Yeah, who's here? Vi testar. Kör. Han är speedet. Ja, hon är S.
Ace high. Win for the dealer. One more? Ace. Found my ace high. Spelkompis. Vem är det här? Kom här. Hello. Welcome. Please place your bets. Jag har S. Ace high. Jag har ett S. Jag har ett S. Kan du se vad han har? Fan, ska jag sitta? Dealer wins. Fick 20 gånger då? Win for the dealer. Jag är Per. Jag är par då. Hello there. Vad till spelare? Och det kommer inte ännu att spela. Rätt. Jag spelar rätt. Jag lägger mycket chips här. Good luck, everyone. I'm sorry. I'm not stored. Bets, please. S, who was there? Vi kör här. Lumpa. Jag vet inte vad som. Han kör också. Han kör. Oh. Tryhard som sitter här. Här verkar man tryhard. Sitter här och flugan. Tjej. Det är en tjej. Åh, kolla. Fin tjej. It's your play. Oh, 20 yards.
testa den mot. Nej, hon är S här. High S. High S. Jag får 20 på det här. Jag bara svider. Han lägger han. Three of kind, kind. By example. Please place your bets. You're up. Hey, I'll take my feet. Oh, he's good. Win for the dealer. What is this? The banana. I don't know what I'm going to say. Passive on. That's what happened. Fuck, no, just get down. Please place your chips. Han har ingenting. Där är han. Race Spice. Tre. Eller hade han. Flash. Dave. Flash. Win for the dealer. 100 hips, yay! Han är duktig. Han är så knäckt. Sorry, maybe next time it'll turn out better. Förlorar han. Please place your bets. Lugna dem så. Ta lite lugnt här. Jack High.
it's your play. Runka. Runka. Jag vill ha Kai, står jag. Han kör hårt ut. Hoppas han vinner, han vinner. King, nej, sa han. Jag tror det. 15 år. Du behöver bara gå, jag går. Dunk, man, nu bara bra, så. The high queen. You're up. Sixty. Are closed. Let's begin. Three. Looks like four. That will be 10. 14. 10. That will be 10. Yeah. Would you like another? Yeah. 20. Another card for you? I think she was four. I think she was four. That's a 12. Would you like another? That will be a 19. Another card for you? What do you say? Card? Store. 12. Would you like another? Also. Here's a 16. How many is it? 20. Next time. Five. Ready to put in your bets? Nice to leave the game happy. Thanks for playing. I just forgot all about my fiance. Is a banjo and a lawnmower. And you could have smiled.
Fondamentalmente. Sono le Sono le ça. Sono fra le ruote, ma ho gli Så helikopter på taket. Rumpa står. Ögon svider till. Ögon svider till. Kom igen. Fröga. Kom igen, fröga. Ögon svider till. Fy då. Jag vill skapa en hudå. Lunka. Och så requesta. Fel hudå. De står mitt i vägen.
You can't find me. Go over, sir. Suge! But Suge, RP money. RP money, bitch. I can't see the money, bitch. Sold. Runk. They want to buy either.